Vem har städat i mitt rum? Den som har gjort det var ganska dum. Var är mina kaplastavar? Min dödskalle keps. Och lådan med blej-blej. Och svärdet och skorna. Och mormors peruk. Och krabban och kon. Den här första heter ju Vem har städat i mitt rum? Den andra låten heter Klas och Karin. Det var Gunnar den gula löken och det var Kent som var citron. Paprikan Pia och fänkålen Frans och Mona som var melon. De var så goda vänner som bara frukt och grönt kan vara. De hälsade på varann och hade kul varenda dag. Inget hann de packa, de fick fly för sina liv. De hörde redan skramlandet med skärbräda och kniv. Och jag vet inte var de är eller om de klarat sig. Men om du träffar på dem så hälsa ifrån mig. Grönsaker har väl rätt att finnas till. Att pressas över torsk och dill. Det är inte vad vi citroner vill. Är det någon här som är ganska bra på att tjata? Ja, bra. Flera är bra på det. Snälla! Alltså, vet ni vad jag ska hinna med idag? Snälla! Du sätter mig i en väldigt jobbig... Snälla! Nu lyssnar ni på mig. Nej, nej! De ropar på mig. De stod och byggde något under en tall. Och jag sprang dit i skymningen. Och sen kom det zombies. Då måste vi bygga upp vår restaurang. Och sen kom Mollys pappa. Och då ropar Siham och jag. Får vi sova hos Molly idag? Nej, det funkar inte. Nej. Snälla. Vadå, får de för sina föräldrar? Ja. Snälla. Jaha, det får de. Okej, men... Snälla. Okej, det går väl bra då? Juhu! Vi fick... Ba, ba, ba. Tack så mycket för oss.